Okej, hej då, Snooks Gaming back. Jag heter Video här på min kanal. Idag så ska vi... jag har faktiskt gjort kofarmen nu. Så det är ju nice. Vi kan gå in och kolla lite om de har något bra här. Vi ska fixa lite vete så att de kan, ja, föda. Så därför jag har en kofarm. De gör, för det första, de gör mjölk. Och för det andra, ja, någonting för det andra. Nu råkar det bli så, men då vet jag typ vårt första, men de är också kött. Så om vi parar dem sen barnet typ har växt upp eller vad det nu kommer bli, så kan vi typ så här. Ja, jag vet inte. Vi får gå, ja, vi får se vad vi gör. Men nu ska vi i alla fall åka ner. Just det. Det mer jag hade tänkt för idag är att göra revansch mot pillagers. De gjorde ju pillager tar över. Nu är det dags för Nexo Gaming tar över. Så vi behöver steka mat och sen, jag behöver typ slakta av typ några kycklingar. Slakt. Hur ska man når inte dem. Där. Kan man typ. Efter B. Hoppa upp. Där! Sådär! Så, nu har vi dödat något, så jag. Vi behöver döda mer, alltså. Det där räcker ju inte. Alltså. Ska jag typ bara så här? Nej, okej. Okay. Skit i det. Kan ni, där, en död. Ja, det är fler som sagt som är döda. Okej, det får räcka. Vi kanske gör någon annan gång efter B. Tack. Ägg har vi också. Feather. Okej, då har vi ganska, vi har 6 stycken. Då är det dags att ta revansch. Ja, snart. Vi behöver förbereda oss också. Jag bara bygger upp. Här är vårt extra svärd. Det här. Det tar sig. Så. We are beredda. Som de har. Ni ska inte följa med. Vad har jag lärt? Ni ska inte följa med. Ni ska inte in där. Ni ska inte följa med. Ägg. Kött. Där räknas som kött, säger vi. Ja, det är ju egentligen kött. Så där. Okej, nu kommer första slaget med första pillagern. Eller har vi GB nu, så det ska vi inte ha. Slash G. Slash game rule. Game rule. Keep inventory false. Så. Då ska vi gå och lägga oss. Men det blir ju ganska fint hus. Det är ganska fint. Ja, då kan vi bara vänta.
Då kan vi göra lite skol också. Och det kan vi ändå färga medan vi ändå håller på. Där. Jag vill ha blåa blommor. Blåa blommor. Tänk vad skönt det ska bli med revansch. Då slipper jag tänka på pillager. Nu kör vi. Då ska vi först gå och lägga oss. Sen kör vi revansch. Nexo Gaming tar över. Vi ska hugga sönder också. Då kanske det är bra att vi har en ny yxa. Sten yxa för dig. Vi har inte en sten. Då gör vi. Ja, jag får mina lite off cam antar jag. Nej. Jag, varför, vad säger som mina i nästa avsnitt? Okej. Villager. Revanschen kommer nu. Vi ska bara döda en spider. Tack. Vi ska snart göra ett fiskespö. Vi kan göra ett fiskespö. Men i alla fall. And now we're going to start the revanche. Jag vet inte om det är pillager. Ja, det är pillagers. Det kanske också är vindicator. Där är en vindicator, tror jag. Kommer jag skjut? Ja, de sköt varann. Haja. Okej, nu kommer massa. Heja! Samla upp liv. Nu kör vi. Ett slag. Två slag. Aj, okej, jag behöver äta. Paus. Aj. Okej. Den är ju så läskig. När den... Jag behöver it. Aj. Alltså det här var en dålig idé. Vad är det här? Bad omen. Jag har en omen dator. Bra. Du. Bra. Alltså det var mer än vad jag trodde. Alltså jag skulle. Okej. Jag skulle nog behövt haft en plan kanske. Innan jag fick med 100 000. Jag skulle nog haft ett diamantsvärd. Jag bara järnsvärd. Ja, det här var en liten revansch i alla fall. Det var skönt att döda. Men jag fick inte bannen. Den får vi... Okej, då annan plan. Vi fixar mat. Vi har inte alls mycket mat. Ja, vi fixar mat. Så där, dumma kyckling. Så vi ska kolla lite.
Skulle behöva hugga lite träd. I nästa avsnitt förbereder vi revanschen fullt till max. Nu slog jag lite bara. Alltså jag dödade några. Men de där kommer ju spana igen tror jag. Jag vet inte, skriv i kommentarerna, är det Vindicators det där är, eller är det Pillager? För jag tror det är Pillager, faktiskt. Ja, det är nog Pillager. Va? Och då, vad menar de med bad omen? Men i alla fall, det är nog en, det kan vara båda Vindicator och Pillagers. I don't know, men jag tror det är Pillagers eftersom det är bara Pillagers som kan ha banners på huvudet. Det kan inte Vindicators. Oj, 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 oj! Där gick den som det. Så. Vad var det vi skulle göra? Just det. Här behöver vi så här. Så. Om igen. Här kommer dörren vara, så här behöver ingen. Här behöver ingen heller för att det ska bli jämnt, eller vad man nu säger. Så. Då behöver vi björk. Då behöver vi björk. Men vi behöver också steka med mat. My meat behöver vi steka. Socker och sånt. Socker och sånt. Det här borde inte finnas. Det är grader. Vi ska i alla fall göra ett fiskespö. Okej, vi ska göra ett fiskespö ska vi göra. Faktiskt. Då gör vi sådär. Fishing rod. Nej. Farmsjön. Fiske, plask. Kan jag få någon fisk? Nej. Fiske, plask. Hur långt kan man gå? Kan jag gå in och hämta? Gå in och typ öppna den. Ja, det kan jag. Men nu missar jag säkert en fisk. Kom, lilla fisken. Rock hard. Ja, jag ska göra en automatisk fiskefarm. Ska jag göra. Kanske nästa avsnitt, vem vet? I don't vet. Jag vet inte. Men nu ska vi ut och hugga björk.
Men ja, vad har ni ätit till frukost idag? Nej men, alltså, vad betyder det bad omen? I don't know alltså. Men jag tror en stack typ räcker. Nej, det räcker inte. Ja. Ni får. Ja, jag tror det blir lite kortare avsnitt än de andra. Vi ska börja bygga klart. Eller jag tror det kommer bli typ 5 minuter. Så det kommer bli ganska normalt. Så vi ska bygga. Vi ska i alla fall bygga ett hus åt Nether, The Nether Portal. Det kommer bli nice. Nice. Det kommer bli väldigt nice. Det kommer väldigt bli. Vad var det där? Det kommer bli väldigt, väldigt. Nej, men vad var det? Väldigt bli väldigt nice. Vad var det jag sa? Kommentera ert favoritspel. Och ett spel jag kan göra Let's Play på. För jag spelar ju Cuphead. Jag behöver någonting istället för Cuphead. Fast jag måste ju fortsätta med Forger också. Alltså jag har mycket att göra. Men det är kul. Det är väldigt kul. Och då kanske ni tänker, men vänta lite. Han är ju björk på insidan. Men oak, vad heter det? Ek på utsidan. Jag vet inte varför jag har så. Jag tycker det blir snyggare. För jag tycker inte björk passar in som, ja, sådana här dekoration i grismojs. Tycker jag inte. Så. Hoppas det är okej. Jag vet inte om det är okej. Då måste ju vara okej. Och göra som jag vill. Det här är ju min värld. Alltså. Eller det är vår värld menar jag. Inte min värld. Det är vår värld. Ja. Boom. Snart så att det räcker. Ja, det räcker. Man typ ändra på de här. Nej, okej. Okay. Men då har vi byggt ett hus åt Netherportal. Vi behöver bara bygga dörr. Hur ska vi bygga dörren? Hur ska vi bygga den? Ska vi inte bygga så här? Nej, hur tänkte jag nu? Nej. Jag blir tillbaka. Men det där blir ju jättefult. Jag tror inte den ska ha någon dörr alltså. Jag tror att du ska vara så här öppet. Det tror jag blir bra. Jag ska se vilken. Vi bor på koordinater. Okej, det där bor vi på. Och vi är på 65. Vi bor på Plains. Så här, Palmsjön. Så, jag säger så här. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att tumma upp om ni är nöjda. Be tumma upp knappen. En sak som heter prenumerera. Tryck på den bara nu och bara nu. Annars hörs vi i nästa video. Ha det så bra nu! Just det, vad ska vi göra i nästa avsnitt? Jo, i nästa avsnitt ska vi hugga järn och diamant och allt vad man gör. Så, se fram emot det. Så, ha det så bra nu. Var lyckliga och ha det så bra nu. Hej då.